Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Ågren. Jag ska gå igenom lite om olikheter. Så om du vill hänga med så ska vi titta på. Du kan gå till sidan 57. Så har jag där. Det finns fyra tecken som vi använder när vi pratar om olikheter. Om vi tänker till exempel A är mindre än B. Då använder vi den här. Om din referens är ju A. Eller du kan också säga att B är större än A. Det kan hända också att du kan börja med B. Så till exempel jag säger att X är större än A men mindre än B. Så jag kan ha den här X som en min referens då. Så det är viktigt att du fattar att när du pratar om A, då är det mindre än B. Men om du pratar om B, då är det större än A. Det kan hända också att A är större än B. Det betyder att A eller B är mindre än A. Okay. Ibland sätter man tillsammans även B. Så använder vi den här beteckningen. Alltså mindre eller lika med B. Det betyder B är inklusivt. Okay. Detsamma där också. Om det är A är större än B. Så inklusive B också. Jag brukar säga högst. Den här är ju A mindre än B. A är större än B är ju lätt att förstå. Men A är mindre eller lika med B. Här är det. Jag brukar minst större. Minst. A är minst B. Det betyder att B eller mindre. Här är det. Använder jag ju högst. Ordet högst. Det betyder att B eller större. Det är högst B. Okej. Okay. Hur betecknar man i tallinjen den där då? Då betecknar vi, om vi pratar om dessa bara, då pratar vi om ihålig. Så till exempel jag gör så här, så. Och sen gör jag så. Det betyder jag har, och sen säger jag där x. Så jag, x är större än 3. Därför jag började med 3. Men om jag skulle säga så här, så, och sen gör jag hål, ifyll så, och sen gör jag så. Det betyder att jag har x är, och det här är ju x, x är mindre eller lika med 2. Det kan hända att de är i 2. Så här är det, ifylld här. Och sen ihålig där. Så det här är mina då. Jag kan göra det större också. Så gör jag så här. Och det här är min x då. Mellan dessa så skriver jag så här. X är mindre eller lika med. Nej. Större eller lika med. X är större eller lika med negativ 2. Alltså jag är på väg ditåt. Men det är mindre än 6, därför det är ihålig. Så ser du min beteckning här. Om det är ifylld så är det med streck under. Men om det inte är ifylld är ju ingen streck under. I princip det där som du ska lära dig i det här avsnittet. Så om du känner dig redo så går du till sidan 57 och 58. Jag gör 12.04 till 12.08. Det är inte så många därför att det är bara repetition till den som du har lärt dig i matte 2b. Så om du har glömt dem så jag hoppas att du försöker, alltså tvinga dig själv att komma ihåg vad du har lärt dig. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.